Tack så mycket för all information, direktör Frontex. Du har en väldigt stor utmaning framför dig. Jag har lite frågor här som jag gärna skulle vilja svara på. Jag tänker framförallt på hur ser man från Frontex på den incident som inträffade i Medelhavet nyligen, där människosmugglarna beväpnade med AK-47 angrep en Frontex-fartyg och för att få tillbaka de båtarna de smugglade människor i. Har man utbildat personalen att hantera de här situationerna? Samarbetar man med Seopol i de här ärendena? Är båtarna beväpnade? Detta blir ju bara farligare och farligare. Kan man identifiera jihadister som vi har hört rapporter om som smugglas tillsammans med andra? Så att det är en intressant fråga. En annan sak jag tänker på det är att hur stor del av Frontex ska ägna åt gränsbevakningen? Egentligen gå till search and rescue. Vad har man fått prioritera bort andra områden? För att det är ju väldigt mycket search and rescue nu. Hur påverkar det övriga arbeten inom Frontex? Och sen vill jag bara nämna det här. Du pratade om de här stora fartygen som vi hörde talas om i slutet på förra året. Helt plötsligt så försvann de. Ja, vad tog de vägen? Vad jag har hört så kör de utanför radarn. 12 styckna fartyg över till Syrien för att sen åka tillbaka till Turkiet, lasta om och därmed ut i mindre båtar. Är det någonting som stämmer? Någonting du har hört någonting om? Sen är det ju så här att jag tror man får titta på vilken signalpolitik vi har i EU. Vad sänder vi ut för politik? Alltså, vi uppmuntrar, vi gör alltså EU väldigt attraktiv människor. Det är klart att de hör att det är ett paradis, framförallt i mitt land Sverige, där du får permanent uppehållstillstånd om du är från Syrien. Så detta påverkar ju människor att ge sig ut i de här farliga båtarna. Så man kan ju fundera på istället att vända hjälpen att hjälpa människor på plats. Man ska nog ta sig en funderare på det. Det var de frågorna jag hade. Tack så mycket.